45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Och det är klart för start. Lopp 10. Klart. Ett, två, kör! Starten har gått i det tionde loppet inifrån ett, Rubin Diablo. Galopp direkt längre ner för 10, Segway. Ett, Rubin Diablo före 2, Älskådens bonus. Sedan 3, Bahamas Gold, 5, Iolit. I andra spår även 4 Man Cave, bra från tillägget, 7 Kentucky Lobel. In i den första svängen 1 Rubin Diablo med 2 Älvsgårdens bonus i ryggen. Liten lucka till tredje som är 3 Bahamas Gold. 1 Rubin Diablo upp till 500 meter, kilometer tiden, den är 21,6. Första häst i andra spår, en bit ner blev det för 7 Kentucky Lobel, andra utvändigt då 8 Otto Håleryd. Sedan på innen nummer 9 Ivan Williams Sisu. Där finns som tredje häst i andra spår sist i fältet 11 Boss Design. Ett Rubin Diablo framme i täten. Två Älvsgårdens bonus finns i ryggen, en liten lucka till tredje som är 3 Bahamas Gold. Ett Rubin Diablo upp till passeringen 1000 meter, 19,1. Ner som trea på innen då med dryga varvet till mål 7 Kentucky Lobel. Först i andra spår 8 Otto Håleryd. Sedan 11 Boss Design, tredje utvändigt nu längre ner för 9 Ivan Williams Sisu. På innen 3 Bahamas Gold, 5 Iolit, sist i fältet 4 Man Cave. Ett Rubin Diablo där framme i ledningen. Jesse strax ut på den sista bortre långsidan. Har i ryggen 2 Älvsgårdens bonus. Först i andra spår nummer 8 Otto Håleryd. Upp till passeringen 1500 meter. Kilometer tiden är 18,2. För nummer 1 Rubin Diablo som leder in i slutsvängen. Har utvändet nu nummer 8 Otto Håleryd. Fram i andra utvändet nu då nummer 7 Kentucky Lobel. In i slutsvängen, nummer 1 Rubin Diablo leder. 1 Rubin Diablo, 8 Otto Håleryd, sedan 7 Kentucky Lobel, 2 Älvsgårdens bonus finns i ryggen, fram som tredje på innen nummer 11 Boss Design. Inför upplopp, 1 Rubin Diablo leder. 1 Rubin Diablo provar i tredje, det gör 7 Kentucky Lobel så närmar sig. 1 Rubin Diablo, 7 Kentucky Lobel och 11 Boss Design närmar sig från olika håll. 1 Rubin Diablo, 7 Kentucky Lobel kommer närmare sista biten, men det är 1 Rubin Diablo. Dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, et dit famine et dit tiers monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse.
Car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Et c'est la zik ou les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel. Alors tu te bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort. Mais ça perd. Resultat från lopp 10. Här segrar ett Rubin Diablo och Johan Untersteiner. 2, 7, Kentucky Lobel, Carl-Johan Jeppsson och 3, nummer 11, Boss Design, Stefan Persson. Onus föll alltså 1, 7, 11. Rubin Diablo är uppförd och ägd av Speed Diablo AB i Helsingborg. Johan Untersteiner, tränar och kör. Johan Untersteiner för tredje gången, om jag har räknat rätt. Grattis! Tack så mycket! Vad gjorde den här hästen i ett P21-lopp? Ja, det blir ju så när man inte får några poäng i de sista starterna. Varför har du inte fått poäng? Ja, han har inte varit tillräckligt bra, egentligen. Tycker han har fungerat ganska bra på slutet. Problemet från början var att inte han fungerade, men visade bra fart liksom, men det blev mycket galoppen. Nu går han felfritt och så slutar han att springa istället. Ja, för hur styrde du tempot i det här loppet? Nå, men det gick väl rätt så bra tyckte jag. Det gick långsamt och sen ökade du hela vägen? Ja, lite så. De skulle få kämpa lite där bak. 21 första varvet, 19 och 1 första, eller 21 första 5 och 19 och 1 första varvet. Det kändes som en ganska bra tempobedömning för att göra lite jobbigt för dem. Så jag hade väldigt bra feeling här åt utsängen. Sen är jag lite bekväm när han är ensam sådär. Så att när jag släppte åt han där så sprang han lite och tvekade. Men det var nog inte helt tomt i mål. Jag fick kämpa lite med honom. Hur summerar du kvällen? Det var ju kanon. Det var ett lopp i år också. Jag har inte vunnit lopp i år innan. Vad fan så? Det går 10 dagar, man blir lite trampig. Men nu kom det 3 snabba idag. Jag höll på att nästan bli 4 också. Så att, jag tycker att han levererade bra och fortsätter allihopa idag också. Så att, det är kanon. Grattis! Tack så mycket. Johan Untersteiner vinner med Rubin.